Svenska kyrkan har 6,2 miljoner medlemmar. Det är alltså mer än hälften av Sveriges befolkning. Well, den siffran kommer nog minska en del efter den här videon. Trots att runt 64% av Sveriges befolkning är medlemmar i Svenska kyrkan så är det bara 2% av befolkningen som är aktiva medlemmar. Det vill säga regelbundna deltagare. Hur går det här ihop? Jo, man blir automatiskt medlem via dop eller konfirmation. Eller rättare sagt, dopet gör en automatisk medlem och man måste vara döpt för att kunna delta i konfirmationen. För många människor är detta bara traditioner som man inviger sina barn i. Det är inte något slags bevis på att man är dedikerat religiös. Men dessa traditioner innebär även att man måste betala medlemsavgift, vilket ligger på åtminstone 1000 spänn varje år. Jag menar, tjänar du 20 000 i månaden före skatt så måste du betala nästan 2500 om året. Och tjänar du 30 000 i månaden före skatt så ligger den avgiften på nästan 4000 varje år. Så vad är det era pengar går till egentligen? Låt oss ta en titt. De senaste 5 åren har Svenska kyrkan gjort av med 21,8 miljoner kronor på lyxresor utomlands. Vi snackar om toppchefer och anställda som festar jorden runt med dyra middagar, vin, gåslever och starksprit i turistparadis. Gud vad kristet av er! Ni lever verkligen efter Jesus budord om att hjälpa de fattiga. Och det här handlar inte om enstaka rötägg. Det handlar om hur systemet inom kyrkan är uppbyggt. Varje församling är självstyrande och fri att bestämma det allra mesta, speciellt hur man använder sina pengar. Det är de förtroendevalda som klubbar igenom besluten och godkänner reseräkningar, även när de innehåller sådant som fotbollsmatcher och krogbesök. Och den som gynnas av hur systemet fungerar har ju inte direkt någon anledning att arbeta för en förändring, eller hur? Kristna människor världen över är mer förföljda än vad man kan tro. Vissa rapporter hävdar till och med att det är den mest utsatta religiösa gruppen i hela världen. Utan tvekan stämmer detta om kristna minoriteter i länder med muslimsk majoritet. Det absolut värsta landet i världen att vara kristen är Nordkorea, följt av massa länder i Mellanöstern och Afrika. I Sverige är det inte helt perfekt heller. Enligt Brottsförebyggande rådet har hatbrott mot kristna tredubblats de senaste 5 åren. Och enligt generalsekreterare för Sveriges kristna råd drabbar hoten främst invandrarkyrkorna. Och invandrare blir till och med misshandlade av sina landsmän då de anses vara rasförrädare när de har konverterat och bytt religion. Har du sett Svenska kyrkan markera mot det här? Allt fler kristna flyktingar rapporterar att de hotas och trakasseras av radikala muslimer på asylboenden. Så människor som flytt undan religiöst förtryck i Syrien får utstå samma behandling på asylboenden i Sverige. Men ändå tycker inte vår migrationsminister att de borde få separata boenden. Trots att man vill ge speciella boenden till hbtq-personer. Har du sett Svenska kyrkan markera mot det här? Har du sett dem opinionsbilda för separata, trygga boenden? Vem borde ta ansvar för att kristna får möjligheten att känna trygghet som kristna i Sverige om inte Svenska kyrkan? Och är det inte konstigt att när EU-parlamentet antagit en resolution som officiellt säger att Islamiska staten begår folkmord på kristna och andra religiösa minoriteter i Mellanöstern så vägrar Svenska kyrkan erkänna detta som folkmord. Med resonemanget att det där med folkmord är FNs sak att avgöra, inte Svenska kyrkans. Man ska inte göra skillnad på människor. Vi kan hjälpa alla. Sen snackar de en massa om hur de måste hålla tyst om sitt biståndsarbete till kristna utomlands på grund av säkerhetsskäl. Ja, fast det är inte det vi snackar om, eller hur? Vi snackar om att ni har fobi för begreppet folkmord och att ni är så politiskt korrekta att ni inte ens vågar göra en tydlig markering med moraliskt stöd. För att ni är rädda att förolämpa muslimer. När det kommer till separata asylboenden för kristna så säger Sveriges ärkebiskop att sådana boenden vore ett nederlag. För alla måste kunna bo tillsammans. Och om man gör skillnad på människor utifrån deras religiösa tillhörighet så riskerar det att öka konflikter och radikalisering. Ja, herregud. Samma ängslighet som finns inom svenska journalistkåren existerar inom Svenska kyrkan också. Man är rädd att säga som det är och agera utifrån verkligheten för att man vill inte öka rasism och polarisering. Skitsnack. Ni vill bara inte kalla problemet för vad det är. Jag menar, titta bara på den här jävla titeln till debattartikeln.
Det bara vrålar beröringsskräck. När folkvalda partiföreträdare från 28 länder pikat ut övergreppen mot kristna och yazidier som folkmord är Svenska kyrkan fortfarande tyst och argumenterar för att tystnaden hjälper. För man vill inte peka ut grupper och göra skillnad på folk. Samtidigt har Svenska kyrkan inga som helst problem med att peka ut den specifika folkgruppen samer och påpeka Sveriges förtryckande kolonialism mot just den här specifika folkgruppen. Där är det okej att tala klarspråk. Om Svenska kyrkan inte ens vill stå upp för kristna människor som håller på att bli utrotade, vad fan duger de till egentligen? Jag menar jag gillar inte riktigt kristendomen. Okej. Men det är fruktansvärt konstigt för mig att en kristen organisation inte ens vill representera kristna människor. Vad har ni då för existensberättigande? Andra religioners samfund värnar om medlemmarna av den egna tron. Ni hävdar att ni värnar om alla. Vilket i förlängningen betyder att man egentligen inte värnar om någon. Vi snackar inte bara om folkmord, vi snackar om ett systematiskt övergripande förtryck. Andelen kristna i Mellanöstern har minskat ganska rejält över åren. Och att kristendomen hotas i de länder där den har sitt ursprung borde oroa kristna samfund över hela världen. Men inte Svenska kyrkan. För enligt deras biskopar är profeten Mohammed lika bra som Jesus. Så det spelar väl ingen roll för Svenska kyrkan om folk är kristna eller muslimer. Jag menar personligen så tycker jag att båda religioner är samma skit. Men bajsnödigheten är ändå irriterande. Om man är kristen så är det väl självklart att man tycker att Jesus ger en sannare bild av Gud än Mohammed. Tänk dig om ett gäng nyliberaler hade sagt att de har lika stort förtroende för Karl Marx som de har för Ayn Rand. Man hade ju undrat vad fan det är de håller på med. Och varför de ens kallar sig för liberaler. Stå för din tro för helvete. Men nej då, vi värnar om allas lika värde. Fast de som inte tror på Gud kommer ju brinna i helvetet såklart. Svenska kyrkans primära syfte i Sverige verkar vara att befästa politisk korrekthet och ägna sig åt opinionsbildning åt den identitetspolitiska vänstern. Ärkebiskopen för Svenska kyrkan säger att Jesus inte hade godkänt ID-kontroller. Jesus var själv en flykting och att värna om den skyddslöse främlingen går som en röd tråd genom hela Bibeln. I en annan intervju sa hon att den kristna tron är större än nationsgränser och att assimilering in i det svenska samhället strider mot en kristen människosyn. Att försöka använda Jesus för att rättfärdiga en ansvarslös invandringspolitik är väldigt desperat. Svenska kyrkan har bjudit in en predikant som missionerar för att judendomen inte längre har något existensberättigande. När polisen gav SD tillstånd att stå bredvid Svenska kyrkans tält i Almedalen blev en biskop så upprörd att han avbröt en debatt mellan SD och Kristdemokraterna. Sen hävdade han att det är hans demokratiska rättigheter som blir undergrävda. När riksdagen inledde sitt arbetsår 2010 deltog riksdagsledamöterna i gudstjänst och det tillhör svensk tradition. Och under gudstjänsten kallade biskopen SD för rasister i sitt tal och hyllade en anti-SD-demonstration med kopplingar till vänsterextremister, vilket självklart fick SD att gå därifrån. När en nazistdemonstration tog plats i Jönköping såg Svenska kyrkan till att ringa i kyrkklockorna i 2 timmar. Och när demonstranterna kom nära kyrkan såg de på extra mycket så att deras slagord skulle dränkas av ringningen. Man såg till att göra samma sak när islamkritiska organisationen Pegida skulle hålla tal i Malmö och samma sak i Almedalen när Svenskarnas parti skulle tala. Då uppmanade till och med ordförande för kyrkan alla kyrkor på hela Gotland att låta sina klockor ringa. Att försöka överrösta människor så ingen ska höra dem för att du inte gillar deras åsikter är inte definitionen av öppenhet. Om du använder din demokrati så att andra inte ska få använda sin demokrati så skiljer du dig inte så jättemycket i din samhällsvision från nazisterna du försöker bekämpa. Man kan tycka vad man vill om dessa politiska grupper. Man kan tycka de är hur vidriga som helst. Men borde verkligen Svenska kyrkan ta partipolitisk ställning på det här viset? Och jag menar, de här prästerna snackar om att kyrkan måste ta ställning för ett öppet samhälle. Tolerans och mångfald. De har ett ansvar att ringa i kyrkklockorna och varna för dem som inte respekterar allas lika värde. Samtidigt som en av deras präster har det här att säga om en dömd våldtäktsman. Offret vågar inte ens komma till sin egen skolavslutning. Våldtäktsmannen välkomnas och hyllas. Hur kan kyrkan tillåta det här? Lennart Kempe är präst och den som sa ja till Oscars medverkan.
Vad tänkte du när du såg det här då? Jag tänkte att det var jättestarkt utav honom att orka komma hit och göra det. Enormt starkt. Samtidigt gjorde det jätteont att han inte stod där bland sina kompisar. Du sa att det känns som en tyst demonstration. På vilket sätt var det en demonstration? Det var nog en demonstration för hela människovärdet på något sätt och vis. Men om man får dela ut blommor till sina klasskamrater vid skolavslutningen, hur påverkar det den här flickan? Det vet jag inte. Har du funderat på hur det kan påverka? Nej. Varför inte? Jag tyckte det var en fin gest som han gjorde. Faktum är att Lennart Kempe hade tur. Det kunde ha blivit mycket värre. Han hade ingen aning om att Linnea var bortrest. Och Oskar och Linnea hade lika gärna kunnat mötas i kyrkan. Han hade besöksförbud gentemot henne också. Ja, det kan jag tänka mig. Jag vet det alltså inte riktigt. Reflekterade du över det? Nej, inte särskilt. Men då kan man säga att du öppnade upp kyrkan för en Som dömd är en våldtäktsman. allmän plats, ja. Men för en dömd våldtäktsman som har Ja, besöksförbud. jag såg honom inte som dömd för jag visste inte om det då. Nej, men det hade du väl kunnat ta reda på? Du visste att det var en känslig fråga. Ja, nej, jag var så övertygad om att det här var under utredning. Men du visste att det här var en känslig fråga, så du hade ju kunnat ta reda på det om du hade velat. Jag visste att jag kunnat ta reda på det, men jag tyckte inte att det krävdes. Lennart Kempe säger att det inte hade spelat någon roll om man vetat om att Oskar var dömd. Han hade välkomnat honom ändå. Bara några timmar senare, på kvällen, firar Oskar skolavslutningen med sina kompisar på en liten badstrand. Med på festen är den 17-åriga flickan Jennifer. Vet du vad som hände senare på kvällen? Nej. Efter den skolavslutningen? Ingenting. Det vet du inte. Då våldtog han ytterligare en ung flicka. Jag har hört rykten om att det hade hänt någonting efteråt, men mera vet jag inte. Hur ser du på det? Ja, då går luften ur en när man hör sånt. Vad tänker du? Jag tänker stackars kille. Alltså, ja. Och tjejen givetvis också. Och sen har vi det här med attacker mot kyrkor i Sverige. Alla vet att moskéer utsätts för hatbrott. För det brukar det bli stora rubriker om i media, följt av lite manifestationer och kärleksbombningar från vänstergrupper. Men hur mycket pratar man om det kyrkor får utstå? SVT samlade ihop alla attacker mot moskéer under 2014 och siffran blev 20. Avpixlat samlade ihop alla attacker mot kyrkor och siffran blev 32. Lägger man till inbrott och misshandel är siffran ännu högre, men SVT räknade inte sånt med moskéer. Har ni sett något initiativ från Svenska kyrkan att erkänna det som händer kristna i Sverige? Har ni sett någon kritik mot massmedia från deras håll för ensidig rapportering? BRÅ visar att muslimer och kristna i Sverige får utstå samma mängd hatbrott. Ändå talas det inte lika mycket om den ena gruppen. Speciellt inte från Svenska kyrkan. De är mer intresserade av att bygga en moské som kommer att sitta ihop med kyrkan och kosta 39 miljoner. Och för att samla ihop pengarna bildades en stiftelse där Mehmet Kaplan varit inblandad. Och man har även uppmanat att Svenska kyrkan använder medlemspengar för att få ihop några miljoner till marknadsföring. Hur det sedan blev med det i slutändan vet jag inte riktigt. Svenska kyrkan hyste en stor tiggarfamilj där en av männen var grovt kriminell och ägnade sig åt många inbrott. Kyrkan kände inte till hans kriminalitet och när det kom fram vad han hade gjort och han blev dömd till utvisning för andra gången och människor blev upprörda på nätet så sa kyrkoherden att alla som har främlingsfientliga åsikter gärna får gå ur kyrkan. Att det vore skönt och att han kommer fortsätta hjälpa främmande människor utan att kolla upp deras kriminella bakgrund. Med andra ord ser han inga problem med att underlätta för kriminella och mannens familj som hade hjälpt till att mörka det hela fick bo kvar i kyrkan. Svenska kyrkan samarbetar även med Expo för att träna människor i att säga ifrån mot rasistiska kommentarer i vardagen. Behöver ni verkligen lägga pengar på en utbildning för att få folk att våga säga emot när någon skriver dum skit om araber på nätet? Och vissa vittnar om att Svenska kyrkan har en väldigt snäv åsiktskorridor där präster är livrädda för att uttala sig kritiskt och gå emot strömmen. Ett sådant fall är den kvinnliga prästen som fick utredas efter att hon argumenterade emot omskärelse av pojkar i en debattartikel. Detta går i samma linje som den kristna debattören Maria Kursen som argumenterade att det är oförenligt att vara präst och sverigedemokrat då kyrkans kärnverksamhet idag går ut på att gömma illegala invandrare. Så, borde man gå ur Svenska kyrkan? Jag vet inte. Det är helt upp till dig ifall du vill finansiera såna här aktiviteter och värderingar.
Men om du vill gå ur Svenska kyrkan så gör du bara så här. Gå in på deras hemsida, länk finns i videobeskrivningen. Och så laddar du ner och skriver ut blanketten om utträde. Sen skickar du den till din lokala församling. Om du är osäker på vilken församling du tillhör kan du söka efter det på deras hemsida. Länk i videobeskrivningen finns för det också. Vissa är oroliga för hur det blir med giftermål och begravningar och sånt. Är man inte medlem i Svenska kyrkan så tar de ut en liten avgift för giftermål. Samma sak med begravningar. Men detta är pengar som man tjänar in på att inte vara medlem. Sen finns det dessutom icke-religiösa alternativ såsom borgerligt giftermål eller begravning, vilket sker via kommunen. Vissa tycker att det här låter torrt, men även dessa kan vara väldigt kärleksfulla i sin ceremoni och till och med mer personliga. För eftersom man tar bort Gud ur ekvationen så kan begravningen ägna sig helt åt personen i fråga. Det bör även påpekas att Svenska kyrkan ägnar sig åt biståndsarbete. Men pengarna du ger till dem hade du lika gärna kunnat ge till UNICEF istället. En organisation som Hans Rosling talat väldigt varmt om och sagt verkligen gör skillnad i närområdet. Ett annat vanligt skäl att stanna kvar i Svenska kyrkan är att det är samma organisation som sköter om våra kyrkobyggnader och det medföljande kulturarvet. Men då ska man veta att Svenska kyrkan får redan flera 100 miljoner varje år av staten för att sköta om Sveriges kyrkor. Nu i år är det faktiskt 530 miljoner i skattepengar som de ska dela ut på kyrkor över landet. Så att de klarar sig nog. Ifall ni vill se fler verbala våldtäkter av idioti så kan ni ju följa mig på Facebook, Twitter och Instagram. På Instagram är det mest äckliga bilder i och för sig, men det finns en marknad för det också. Ha en trevlig dag.